säger vi hej och välkomna till Rekat och Klarts Europa-tipsmagasin här med mig, Oliver Bergman, och vår tipsexpert Melke Sandebäck med oss. Förra veckan blev det 13 rätt på vårt tv-system här, över 100 000 med ett fint upplagt system. Hur går känslan och vad känner du nu med en veckas distans till det där? Nej, men det är ju roligt att vi satt systemet här i kanalen, men tyvärr spelade vi inte det på mitt andelsspelare Reka, att jag ändrade om där och det slutade med 12 rätt bara, så att, men ändå, det är alltid kul att på förhand sitta här med 13 rätt och verkligen vara så rätt på det som vi var förra helgen. Ja, det gör ju i alla fall bra för självförtroendet. Och jag ska även säga det i vårt magasin här, att ni får jättegärna kommentera och prenumerera här nere för så att vi kan växa som kanal och sprida våra tankar till fler lyssnare där ute. Men nu är det ny vecka och nya möjligheter och vi tittar på en Europa-tipskupong på söndag med spelstopp 15.00. På söndag menar jag, men så något annat, det är Premier League, La Liga, Allsvenskan, Serie A, Ligue 1 och Bundesliga. Och det kallas väl, vad du sa till mig, det är derby söndag. Det är massa heta matcher där det är derbyn och heta känslor som ska spela in. Så att, hur känner du när man tar sig an? Ska man tänka på speciellt när det är så mycket derbyn och mycket heta matcher som är på kupongen? Eller hur känner du? Nej, det ska man väl kanske inte riktigt göra. Men jag tycker det är en otroligt rolig kupong. Speciellt med så många stormatcher som El Clasico och... Det kanske är den hetaste matchen i England nu de senaste 5 åren, Liverpool City. Kanske inte rätta året då, men ändå, det är fortfarande mycket känslor inblandat. Det har ju skilt lagen en poäng målskillnad och ja, de har ju verkligen slitit som efter varandra i de senaste 5 åren. Och, nej, men det är en otroligt fin match där i England. Sedan har vi även El Clasico då, som spelas på Bernabeu i Madrid. Och sedan har vi PSG Marseille som är väl Frankrikes hetaste derby, där det är väldigt mycket känslor, och PSG som just nu verkligen inte alls är så jättestabila nu när man hör att Mbappé vill lämna återigen efter att han nyss signat på ett nytt kontrakt. Ja, när man tittar på kupongen så här, så jag får verkligen lite kittliga mål. Jag tycker den är väldigt intressant. Det enda man saknar är att det var ju stormöte i Bundesliga nu i veckan här. Det var Dortmund Bayern München. Den kunde nästan spara till den här omgången. Då hade den blivit liksom maxa deluxe, kan man säga. Min känsla är väl också när det är derbyn och så, att utan att ha någon underliggande statistik så känns det ändå krysslivet mer komfortabelt med jämna tajta derby än vad det kanske gör i övrigt. Jag vet inte, håller du med mig? Jag är ute och cyklar där. Nej, men så är det. Dock i Liverpool City så brukar det ju alltid bli målkalas och helt plötsligt så är det 4-1 efter 30 minuter till något av lagen och sen är matchen över. Så att, ja, vi får se hur det är i år mellan de två lagen, men båda tränarna har ju vilat sina stjärnor från Champions League-spelet. Eller Haaland spelade inte för City och man vilade Bernardo Silva och många fler in till slutet av matchen mot Köpenhamn. Och Liverpool ställer upp med, känns som ett B-lag, men det kanske är deras startelva nu för tiden i första halvlek mot Rangers. Mm. Ja. Vi går vidare in i magasinet och vi gör som vanligt. Vi tar ut en spik, gör du. Och sen så tar du ut en halvgardering där vi tar ställning någonstans för att smaska upp systemet. Och sen så tar vi också en helgardering där vi vill ha med alla tecken. Och när vi har gjort det, då ska jag nämna någon god match som du ska försöka bena ut till oss här utöver detta. Men vi gör väl bara så att vi börjar helt enkelt. Omgångens bästa spik, var hittar vi den på kupongen? Nej, men vi stannar i Sverige tycker jag. Jag gillar match nummer 9, Mjällby-Hammarby. Mjällby som ligger nästan i ingenmansland, nia på 34 poäng. Man är jättenöjda, man är inte med i bottenstriden alls och man är ju nästan matematiskt säkerhetskontraktet också. Med 6 matcher kvar, eller 5 matcher kvar. Och man möter ett Hammarby som verkligen har ett tacksamt spelschema kvar nu och verkligen kan pusha för ett SM-guld. Man ligger
5 poäng efter Häcken, men man har ju ett otroligt mycket lättare spelschema än vad både Häcken och Djurgården har nu här på slutet. Och inget Europaspel heller, så det man får tänka på det vad Djurgården har, som verkligen kan ta slut på krafterna när man spelar torsdagsmatcher och sedan söndagsmatcher hela tiden. Och här åker man ner till Mjällby och man kommer med sig 1000 man och verkligen göra det till sin hemmaplan. Och jag tror inte man släpper 3 poäng här. Man körde ju över Varberg senast på hemmaplan med 5-1. Och nej, nu släpper man inte på gasen. Nu har man verkligen fått häng och man vill ju speciellt bli bäst i Stockholm. Det har ju varit en otrolig bedrift för Bayern som inte varit det på några år här. Och då gäller det att vinna sådana matcher. Ja, jag håller helt med dig. 1,85 på oddset på Hammarby tycker jag är ett bra spelvärt odds. Nu ska man säga det att hemma mot Varberg senast så blir det andra förutsättningar nu. Då fick de spela på sitt parkettgolv. Nu ska de ner och spela på gräs på Listerlandet. Men så som Bojanic på lekhumör och det spelar på fröjd i fotboll. Jag tror att de har insett här Hammarby som du säger att de har verkligen läge, även fast de ligger några poäng bakom så är det ingen som snackar om dem riktigt. Och nu med den övertygande segern senast och ändå ett komfortabelt spelschema så känns det som att de kommer göra varje match till en final. Och när Hammarby gör en match till en final och inte går ut och tror att de är stjärnor och bäst i världen, då är de riktigt, riktigt bra också. Och då kanske de är allsvenskans bästa spelskickliga lag och mot ett Mjällby som jag tror är mätta. Även om de visade karaktär senast och hämtade upp till 2-2 mot Norrköping. Så tycker jag ändå att de ska inte... Ja, det ska skilja för mycket både spelmässigt och motivationsmässigt. Så att 1,85 också på odds tycker jag är väldigt bra och jag håller med spiken här. Vi går vidare och ska ta ställning. Vi kör en halvgardering. Var ska vi pricka in den här halvgarderingen någonstans? Nej, men vi kör El Clasico. El Clasico-matchen där på söndagen. Real Madrid-Barcelona, jag tar ställning. Jag tycker inte att Barcelona är tillräckligt bra för att vinna på Bernabeu i år. Speciellt inte som man har börjat. Nu spelade man ju 3-3 igår mot Inter och det var ju, jag kollade sista minuten, det var ju fullständigt kaos. Jag hörde att Xavi blev kritiserad, man startade inte spelare i sån här viktig match som till exempel Luke de Jong som tydligen hade varit helt magisk när han kommit in och andra lag har man verkligen strulat mot. Man har bara vunnit med 1-0 mot Celta Vigo, 1-0 mot Mallorca. Man har varit nära på att tappa in mål och spela 1-1 i sådana matcher. Och även fast man leder nu La Liga så tycker jag inte att man kommer ta 3 poäng här. Barcelona som nästan nu redan är klara för spel i Europa League. Man lyckas ju inte ta sig vidare från Inter, Bayern München och Victoria Plzen-gruppen. Det är ju en otroligt tuff grupp, men jag tror de är verkligen besvikna på grund av det. Och man har spelat 96 minuter mot Inter igår och sen ska man ut på söndag och spela ett El Clasico så kanske är den viktigaste matchen på hela året. Jag tror spelschemat är lite för tufft för dem och jag tror Xavi behöver mer tid innan han kan åka och vara säker på att man kommer vinna på Bernabeu igen. Ja, det är att ta ställning. Det är helt rätt. Man måste göra det någonstans och i det här Clasico som jag kanske tycker är lite mer öppet, men jag gillar att man tar ställning. Om man tittar nu Real då i Champions League 1-1 sist och säger mot Shakhtar på bortaplan. Vad säger det någonting för dig? Eller är det bara att Real Madrid inte brydde sig så mycket om den matchen? Eller vad känner du kring det resultatet om man ser då inte kontra Shakhtar om man tittar på Champions League-matcherna? Ja, men det är ju, jag tycker för det första är det en dag med vila. Man åker till, jag tror den spelas i Warszawa i Polen den här matchen, så att det är lite kortare resa också och sedan en dag med vila, och jag tror att spelarna kanske inte riktigt underskattade Shakhtar och gick nog inte på 100% och hade mer Barca-matchen i huvudet hela den här veckan, och man har ju längtat efter den här matchen på hela året, för det är ju då man får slå sina ärkerivaler. Så att jag tycker Real Madrid ett kryss där, det är en bra halvgradering och man tar bort rätt många system som spelar alltid ett kryss två i sådana heta matcher. Ja, men det är helt rätt och som du säger, ändå mer vila och
Real Madrid som kan fokusera på den här matchen lite extra. Kanske till och med under matchen i Champions League. Till skillnad mot Barcelona som fick gå på full gas mot Inter för att hålla liv i Champions League-gruppen. Så att, ja, helt rätt. Och på bortaplan ta bort tvåan i match 6. Och sen ska vi jobba in en match där vi har alla tecken. Vad gör vi då? Ja, men jag har fortsatt att inte lita på Liverpool, så att vi tar med alla tecken i match nummer 1. Jag tycker det är nästan kupongens roligaste match, skulle jag vilja säga, och kolla på, skulle jag tro. Det är alltid fart och fläkt när de här lagen möts, och det är alltid något rött kort, någon straff, någon kontroversiell grej som händer. Det är hands eller det är någon var då man dömer inte straff eller glömmer bort att man har i VAR eller något sådant. Ja, det hände alltid något roligt och väldigt oförutsägbara saker i Liverpool Manchester City. Och nu när båda lagen vilade nästan sina stjärnor eller spelade bara 30 minuter i Champions League här senast, och man hade inte långa bortamatcher, och nej, jag tror det kommer bli en otroligt jämn match, för det är väl lite Liverpools sista chans här nu att kanske göra supportrarna nöjda innan VM-uppehållet. För nu ligger man väl nästan 10 i Premier League, skulle jag vilja säga. Och det är ju inte någonting supportrarna är nöjda med. Speciellt inte när man har värvat in Nunez till exempel som stjärna för flera hundra miljoner svenska kronor. Och nej, det här 8 matcher, 10 poäng. Det här kan vara det enda som räddar Liverpools höstsäsong, skulle jag vilja säga. Och jag tror spelarna vet om det också, att man måste ge någon tro till Liverpool-supporterna. Man ligger ju redan 14 poäng från toppen och 5 poäng från Champions League. Ja, men helt rätt. Ja, det här är en svår match. Jag vet inte vilket ben man ska stå på, och då gör man väl helt rätt i att plocka alla tecken och försöka ta ställningen lite på andra matcher. Om vi ser på övrigt på kupongen då kan man ju titta i match 2. Där framhåller jag ju ofta Newcastle. Jag tycker de ser bättre och bättre ut nu när de får tillbaka spelare. Ska åka och spela mot Manchester United borta. Manchester United som vi vet att vi inte vet vad vi har. Jag tycker också det är en öppen match. Vad känner du? Är det något du lutar åt här? Nej, jag litar inte alls heller på United. Jag tycker de spelar för många olika startelvor. Känns som att de inte hittar riktigt rätt. Nu vann de väl med, slutade 2-1 till slut mot Everton, eller till och med 3-1. Men den var ju med på Europatipset också. Där hade jag på vårt system, här hade jag ju gubbe. Jag visste inte vilket ben jag skulle stå på, som du säger. Och det känns som att i United så spelar man med väldigt få kryss, och det är mycket, mycket antingen vinner man eller så förlorar man andra hela tiden. Mm. Ja, vi ska nämna snabbt också nu bara match 3 där det är ju Chelsea spelar Champions League, vann ju komfortabelt igen mot Milan. Arsenal ska möta Leeds på bortaplan i match 4. Jag vet ju att Arsenal inte kommer åka med sitt bästa lag i conference eller Europa League här i veckan. De spelar ju idag torsdag, så att de kommer gå all in för den här Premier League-matchen borta mot Leeds. Och sen så vill vi ändå lyfta dina tankar kring det andra, det är Stockholms derby där i match 8, Djurgården AIK. Vad känner du? Det är paketgol, det är till ett 2 arena. Djurgården hemmaplan, måste matcha kniven på strupe mot ett AIK som verkligen blandar och ger. Vad känner du kring den här matchen? Nej, jag är lite svårt för Djurgården, för att de gör ju så otroligt bra i Europa. De leder väl sin grupp i Conference League, och man har ju verkligen satsat på båda, och det visar sig nu i Allsvenskan att de har inte truppen till att både ligga etta i gruppen i Conference League och spela otroligt jobbiga matcher på torsdagar och sedan komma hem och möta ett lag som har förberett sig en vecka på att få möta Djurgården, och man själv kanske bara förberett sig en och en halv dag, och det börjar visa sig nu när man förlorar med Degerfors på bortaplan och sedan åker man och ska ta 3 poäng mot Häcken, och då åker man på bottennapp igen och förlorar med 1-0 på hemmaplan. Nu möter man AIK, det är väl värsta rivalerna man har nästan efter Bayern, så att jag tror återigen här att AIK kanske kan strula till sig 3 poängare här och verkligen ge Hammarby upp ett läge för att komma in i guldstriden.
Ja, jag kan hålla med att det luktar i alla fall kryssläge lång väg. Höll på att glömma också derbyt i Frankrike. Paris Saint-Germain, Marseille. Jag nämnde lite kort att Paris blandar och ger och Mbappé. Vi har, som du nämnde, gått ut och sagt att han kanske inte vill vara kvar längre trots nyskrivet kontrakt. Så det är lite struligt i Paris mot ett Marseille som har verkligen vaknat till, framförallt också i Champions League efter en trög start där, och visat att de är riktigt bra. Så att det här är också en match som man gärna vill se på söndagskvällen, och heta känslor om något kan utlovas redan här. Ja, kupongen i sin helhet har vi här. Det är spik 2 på Mjällby i match, vad blir, eller inte Mjällby, på spik match 9 på Hammarby 2. Spik 2 Hammarby, alltså ingenting annat. Sen har vi halvgardering i Real Barça där det är ett kryss. Och sen plockar vi med alla tecken i match 1 i Liverpool Manchester City, helgardering. Ja, Hammarby alltså i spiken, ingenting annat. Det är den som ska jobbas in, även på oddset till 2,85 fick jag i alla fall när jag lirade. Så hugg den också, och så önskar vi alla god spellycka där ute och trevlig helg. Trevlig helg nu, ha det bra.